Person, som gärna vill bestämma. Förr fick jag aldrig det. Jag har aldrig vågat göra som de säger. Ändå har jag frågat dem om råd. Som att inte trivas i staden som man bor i, men aldrig ta sig därifrån. Träffa nya vänner, för att jag inte tagit hand om dem jag har. Och jag vet att jag kan fastna i en feber. Du har kallat den för hänsynslös och kall. När allting som jag inte borde säga blir sagt i alla fall. Sättet som jag gör på.